Det är fan en turnéavslutning, det är sjukt kul. Alltså, jag vet att jag har tid med det här, men på den tiden, ja, på den tiden det gick bra kan man säga, då, det är 94, då kommer Håkan Axling, då har han spikat fast den här, du vet, han har satt kondom på mikrofonen, du vet, det är bara så mycket, det är så mycket så här spex, Göteborg i och för sig, men jag älskar dem. Dom för, och de älskar oss för. Men idag är det lugnare, så vi tänkte köra en liten ballad på slutet. Let's go.
fel tonen. Thank you.